In och Lundgren krokar ihop lite grann. Sjölund väggspelar med Fesolaho flera gånger om. Fesolaho! 1-0 Djurgården! Arton Fesolaho överlistar Dimi Jankilovski fram till 1-0. Och då gör han mål igen efter några matchers måltorka. Och det är hans totalt 12:e mål i årets allsvenska. Inräknat då målen han gjorde för Mjällby i våras. Och så här såg det ut. Chansen såg nästan ut att vara över. Efter att Sjölund och Fesolaho samspelat. Men varken Florén eller Ekonde lyckades hindra Fesolaho från att skjuta. Tunnlar Ekonde och Jankulovski ser bollen för sent. Och 1-0 då för hemmalaget. Fesolaho mot Keen. Uppvaktad av två guys försvarare. Så hemmaspel till Jankulovski som missar. Och Fesolaho gör mål igen. Det är 2-0 Djurgården och det är två gånger Arton Fesolaho. Dimi Jankilovski bjuder Djurgården på matchens andra mål. Jag noterade ju det i den första halvleken att han hade varit illa ute vid flera tillfällen. Men då klarat sig precis, men det här är ju såklart svagt av Jankulovski. Skickligt dock av Fesolaho som på första tillslag placerar in bollen. Och då går Djurgården mot den. Och kontra Djurgården, Tibbling till Fesolaho som har med sig Rajalaxo. Rajalaxo fastnar. Bollen till Tibbling som skjuter. Wow! Vilket mål av Simon Tibbling! Vilket mål av Tibbling! Som hamnar lite i kungastol här bland de firande Djurgårdsspelarna. Så här såg det ut när Tibbling gör sitt första mål i Allsvenskan. Har ju med anledning av sitt utseende och sin längd framförallt jämfört en del med en viss Leo Messi. Det här var verkligen Messi-klass. Och Djurgården gör 3-0. Och går nu mot en säker seger får vi säga.